Så där, då ska jag konstruera en ekvation som har lösningen x lika med 4, x lika med 5. Och Då gör jag som jag gjort tidigare i andra uppgifter. Jag gör två stycken parenteser så här och så skriver jag lika med 0. Och så sätter jag den första parentesen lika med 0 när x är 4. Så då får jag skriva x minus 4 på det där sättet. Och den andra parentesen ska bli noll när x är lika med 5. Så då får jag x lika med 5. Sådär. Sådär skulle jag skriva mitt svar. Ett alternativ det är att utveckla det här då. Om jag vill så tar jag x gånger x. Det blir x i kvadrat. x multiplicerat med minus 5. Det blir minus 5x. Sen blir det minus 4x. Och så sen blir det adderat med 20. Lika med 0. Sådär. Och så sen så. Lägger jag ihop de där två termerna så får jag x i kvadrat minus 9 stycken x adderat med 20 är lika med 0. Så där, så antingen den eller den.